Скажи-то по ону, да? Сухарви. Он висит второй бодолед на фира экс. Фира экс, да? Сухарьо. Тво экс определ тво, сутра вермед фира экс, элика мед нол. Деформи инте. Деформи инте дехар. Så att ni dividerar båda led med 2x. Det går inte. Okej? Så gör aldrig så. Gör istället att ni flyttar den andra termen till vänsterleden. Så att se till att det ska lika med 0. Så att om vi bryter ut x, det går att bryta ut 2x. Men jag väljer att inte göra det. Därför jag ser direkt att x är gemensam faktor. Så bryter ju x är lika med. Multiplicerar jag med parentes 2x minus 4 är lika med 0. Okay. Väljer ni att göra så blir det så här. 2x så har vi x minus 2. Okay. Ni kommer att få samma svar. Så här är det ju x sub 1 är lika med 0. Och den andra är ju 2x minus 4 är lika med 0. Addera vi med 4. Addera med 4. Så är det 2x är lika med 4. Dividerar jag med 2. Dividerar med 2. X är lika med 2. Som jag skulle ha fått där. X minus 2 är lika med 0. Så x är lika med 2. Men exakt samma. Så har jag x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med 2. Nästa. Vi gör exakt samma där. Vi subtraherar båda leden med 4x. Så har jag b där. X upp till 3, så tar jag med 4x, är lika med 0. Nu har jag x som är gemensam faktor, så ser jag där, så x, och då har jag x upp till 2 där, minus 4 är lika med 0. Och den här är ju konjugatregeln omvänt där, det blir så här. X minus 4, minus 2, förlåt. Minus 2 där. Och x plus 2 är lika med 0. Så har jag 3. Så är det x av 1 är lika med 0. Den andra x minus 2 är lika med 0. Så x av 2 är lika med 2. Om jag adderar båda led med 2. Och sen den tredje x plus 2 är lika med 0. Så är det x är lika med negativ 2. Så x av 1 är lika med 0. X av 2 är lika med 2. X av 3 är lika med negativ 2.